Vad tycker du om svensk film idag? Hur mår den? Spretigt tycker jag att den mår. Att jag tycker att vissa... Ibland så är det ju helt fantastiskt bra och ibland så är det också ganska fantastiskt dåligt, tycker jag. Mm. Okej, okay, men vad behöver svensk film mer av? Ja, mer tid, mer pengar, mer professionalitet, mer bra manus, mer annorlunda skådespelare och mer energi ibland. Vad kan du som vd för Svenska Filminstitutet göra för att svensk film ska få mer av det? Du har ju ändå makt. Ja, dels tror jag att vi kan göra det vi redan gör, nämligen att inte släppa iväg projekt för tidigt. Och det kan ju vissa bli ganska irriterade på, att man liksom håller tillbaka projekten för att de just behöver mer tid. Behöver skriva om manus, behöver få regissörer och manusförfattare att jobba tätare ihop under en längre tid. Så det kan ju vi göra. Där har ju vi makten att ge utvecklingsstöd ganska länge innan vi går in i produktionsstöd. Sen har ju vi naturligtvis makten utifrån att välja vilka produktionsbolag som får stöd, verksamhetsstöd. Mm. Vi har ju inte jättemycket pengar, men det är klart att det gör ju jättestor skillnad för de som får. Mm. Och vad har svensk film nog av? Vad behöver vi inte mer av? Jag tycker vi inte behöver mer crime. Men det är för att jag i grunden är otroligt ointresserad av det. Men jag tycker också att det är det har varit så jättemycket crime. Jag vet att det säljer jättebra, men vi måste ju utforska andra områden. Mm. Filmbranschen sägs ju vara den mest ojämställda av kultursektorerna. Ja, alltså det vet jag inte. Och då tror jag att man pratar om just regiposterna. Ja, ja, okej. Okay. Och då menar man antingen regi på teater eller på film kanske. Eller litteratur eller dans, ja, teater. Mm. Nu vet inte jag vilken rapport som ni har sett eller om jag tror på den heller, om jag ska vara ärlig. Alltså hela samhället är ju väldigt ojämställt. Och tittar man på, jag kommer tidigare från reklambranschen och dagspressbranschen, och då kan jag säga att då är ju filmbranschen faktiskt mycket mer jämställt. Sen är ju filmbranschen inte jämställd för det, men samhället är inte jämställt. Men jag tycker att det är fel att säga att filmbranschen är mycket sämre. För det tycker jag faktiskt inte. Mm. Du har till och med sagt att en ojämställd bransch, en filmbransch, är ett hot mot demokratin. Ja, men det tycker jag. Jag tycker all diskriminering är hot mot demokratin. Men jag tycker film har en otroligt viktig roll och stor makt eftersom det speglar både oss själva. Alltså man identifierar sig ju som människa i filmer väldigt mycket. Många skapar sig ju sig själv genom film. Och när man då får identifiera sig med antingen vissa stereotypa kvinno- och mansroller men också inte får berättelser som är berättade av kvinnor, så har man ju förlorat en stor del av möjliga identifikationer. Och det tycker jag är ett hot mot demokratin, är det ju på väldigt lång sikt. Men jag tycker att det är odemokratiskt. Vi har ju startat precis ett program nu som är mentor/utbildningsprogram. Och där vi har försökt vara otroligt tydliga med att beskriva att det handlar inte om att lära kvinnor regissera genom att ha en mentorsregissör. Som om inte kvinnor lika väl som män när de kom ut från filmskolorna kan regissera. Utan det handlar ju om att hjälpa kvinnor att etablera sig som regissörer. Mm. Och då är det mer affären film. Hur får jag igenom min film med det? Hur får jag finansiering? Vi kan ju se att bland de filmer som vi stöttar från Filminstitutet som har en kvinna som regissör, vi ger letter of intent, och de letter of intent går ut på att de får vårt produktionsstöd när de kan visa att de har fått ihop den övriga finansieringen. Mm. Och då faller 40% av kvinnornas filmer medan 4% av männens filmer faller. Och det betyder att det är mycket, mycket svårare för kvinnor att få finansiering. På annat håll. Precis, av SVT till exempel, som ingen frågar hur mycket de räknar. Mm. Eller varför frågar ingen distributörerna hur de tänker när de tar sig an en film. Eller frågar både SF Bio, men Folkets Bio är ju liksom de som verkligen räknar. Men vad jag menar är att man måste ju, antingen kan man säga jag behöver ingen hjälp, jag behöver bara få pengar.
Och så vägrar man se det faktumet att det räcker inte med att få pengar från oss. Mm. I boken Hur svårt kan det vara från 2004 om jämställdhet i filmbranschen så säger Ruben Östlund till exempel att man kanske bara skulle ge stöd till kvinnor under ett par år och se vad som händer. Vad tycker du om den idén? Ja, jag tycker egentligen att den idén är ganska kul. Jag förstår att man kortsiktigt tycker det är väldigt tråkigt när man är man och vill göra film. Mm. Men jag tänker att egentligen i alla andra strategier så tänker man ju att man måste liksom våga först gå ner för att komma upp. Och vad jag menar gå ner, det är ju att det blir djupt orättvist åt andra hållet då. Jag tror inte att det blir sämre filmer, för vi har som sagt redan ganska mycket floppar och de är oftast gjorda av män, eftersom det är oftast det män som gör film. Så att, ja, den är jag inte så rädd för helt enkelt. Men däremot så förstår jag ju att jag skulle ju bli offentligt arkiviserad om jag liksom kom med den. Mm. Jag är inte främmande för att man skulle göra det. För om 10 år så kanske det är helt jämställt och då kanske vi har en mycket högre kvalitet överhuvudtaget. Man måste ju våga pröva nya grepp för att nå nya höjder. Mm.